Se till att ha vinterdäck på bilen och anpassa hastigheten efter rådande väglag och temperatur. Ja, inför sådana här dagar där man misstänker att det kan bli en stor snöstorm så gäller det att planera vad man ska göra. Ska man åka så ta med ordentligt med kläder i bilen, kanske någon snöskyffel, och att man planerar sin resa ordentligt.